Hej, idag är vi i Bryssel och vi är mitt i en minisession här. Och i måndags så beslutade sig ministerrådet för att man ska ta emot ytterligare 120 000 flyktingar. Man ska vidarebosätta dem från Ungern, Italien och Grekland. Men de sa inte hur många hur många varje land ska ta och sådär. Vad tycker du om det? Ett kapitalt misslyckande och någonting som jag är rädd hos människor kommer att urholka förtroendet för EUs institutioner. Och det är verkligen en skam för Europa, vill jag säga, att medlemsländerna inte klarar av att svara upp med en sån liten åtgärd när nöden är så stor. Och när det är så ohyggligt många människor som i tusentals söker sig till Europa just nu. Alltså man hör, det är en allvarlig stämning här i huset just nu. Därför att det är någonting som alla har bilder på näthinnan, alla har hört, någon som har träffat, alla har varit med om någon insats som civilsamhället har gjort. Och då är det ju förskräckligt att 120 000 människor inte ska kunna fördelas över de 500 miljoner som EU är fördelat över 28 länder. Så här i parlamentet har vi i alla fall tagit vårt ansvar och nu gör vi så att kommissionens förslag som handlar om detta och som har gått genom rådet nu, där gör vi en snabb, väldigt snabb procedur här i parlamentet som jag själv har jobbat med för att få fram rätt förfaringssätt. Så nu ska vi rösta om det när vi tar agendan, att det kommer på agendan för voteringen imorgon och då röstar vi det här. Så att det är en liten pusselbit som faller på plats. Men jag tycker det är en absolut fantastisk sak som görs av vanliga människor där ute i Sverige och i andra medlemsländer. Och jag skulle gärna passa på just nu att verkligen ge alla de människorna uppmuntran och råg i ryggen och uttrycka också mitt beröm eller min uppskattning och beundran för alla som har samlat in förnödenheter, hygienartiklar, kläder och filtar. För vi får inte glömma att utan medmänniskor så klarar de sig inte när de kommer, nu när vintern kommer. Det behövs kläder, skor, filtar och framförallt andra människor som finns till för dem. Och det är oerhört viktigt. Går det tillräckligt snabbt i just institutionen att få fram en hållbar lösning på den flyktingkris som just nu råder? Både ja och nej. Ja, därför att nu fick vi den här förfrågan igår från rådet och Martin Schulz, våran talman, han har drivit fram det här. Så inom loppet av 48 timmar så är parlamentet på. Liksom, så. Men det är ju ingen långsiktig lösning utan det kommer en permanent vidarebosättning eller omflyttning utav flyktingar senare. Och där blir det fullt medbeslutande och en vanlig lagstiftningsprocess. Och den ska ju ta lite tid. Men den här akuta är viktig att vi fick till på en enda gång. Jag skulle önska att medlemsländerna i rådet inte var lika sega och saktfärdiga. Och igen vill jag säga att där har Sverige igen varit annorlunda. Nu är det ju Angela Merkel som driver där. Hon har krävt ett toppmöte. Och förmodligen blir det av snart inom några dagar. Men jag vill också säga att Morgan Johansson som deltog i mötet i måndags, han har gjort en fantastisk sak i det att han har sagt att så här ska det inte behöva vara. Vi borde ha gjort annorlunda och han har tagit en ledartröja som jag tycker Sverige ska vara mycket stolta över. Jag är, fast jag är folkpartist, stolt över att ha en regering som faktiskt tar ansvar i den här situationen. Men hoppas du att toppmötet ska kunna besluta om som inte beslutades nu? För ministerrådet, de beslutar egentligen inte om någonting. Ministerrådet klarar ju inte av att fatta beslut om någonting så länge de här länderna finns. De här länderna som bara tvärhårdnackat säger nej, nej och åter nej. Vi vill inte se några på vår mark i vårt land. Och jag menar att behöver man kvalificera majoritet? Men alltså det jag säger är, som också jag hörde Morgan Johansson lyfta fram, det är att man behöver inte ha enhällighet. Europa behöver enighet, ja, men inte enhällighet. Så man skulle ha kunnat faktiskt kräva votering och kört över de här länderna med en kvalificerad majoritet, för den fanns. Och det irriterar mig till tusen att ingen bara genomförde det. Mm. Vad hoppas du kommer ända nu de närmaste dagarna? Ja, framförallt hoppas jag ju att
att de människor som finns i Centraleuropa nu inte ska bli fångade i Ungern, det är en sak. Ungern som har nu byggt sitt höga taggtråd och staket. Ska man frångå Dublinförordningen? Ja, Dublinförordningen, den är nästan som en schweizerost med många hål. Nu är det så många hål så den faller snart sönder. Det är ingenting som håller ihop detta. Och då kommer den ju ersättas av den här mekanismen som handlar om att alla länder måste bidra. Det finns en fördelningsnyckel baserad på kvalitativa och kvantitativa kriterier. Och där förväntas alla delta. Jag menar, kan man inte klara detta nödvändiga? Hur ska vi då skapa trovärdighet för den här unionen? Mm. Men som det är idag så skippar ju många poliser i bland annat Danmark och Ungern. De frångår ju Dublinförordningen och låter folk resa vidare bland annat till Danmark. Låter de komma till Sverige och Sverige låter dem åka vidare till Finland. Så ska man göra så? Är det så det ska fungera? I nuläget så har det på något sätt blivit en lavin som har satts i rullning. Jag tror inte att den går att stoppa nu. Och den kommer att sluta med att man säger att Dublin är förbi. Dublin-tiden är över och nu måste vi få till ett modernt instrument. Och det är jag ju helt för. Jag har jobbat med den där förordningen i 4 år och jag inser att den klarar inte av att svara upp mot den situation som vi har nu och som vi kommer att möta i framtiden. Mm. Roten till flyktingproblemet är ju kriget i Syrien bland annat och diktaturen i Eritrea och IS framfart i Libyen. Det är ju de tre största grupperna som kommer till EU. Vad gör man på de fronterna för att försöka hindra eller förebygga att folk behöver lämna sina hem och komma till EU? Det är ju det som är så fruktansvärt. Ibland hörs det i retoriken bland mina kollegor här ungefär som att alla människor önskar komma till Europa när de i själva verket drömmer om värmen hemma, de drömmer om doften i det egna huset, känslan att gå på den egna gatan, drömmer om att se olivlundarna och såklart drömmer om att ha sina nära och kära alldeles nära sig själva. Det är ingen som drömmer om att vara här. Så de som kommer, de flyr ju undan precis det som du säger, Assads framfart och ISIS härjningar. Och detta är en verklighet. Men det finns också ekonomiska migranter och migranter som av andra skäl vill skapa sig en bättre framtid. Fast att... Men vad gör EU för att hjälpa till att förebygga att flyktingarna måste ges ut, att människorna måste ges ut på flykt? Där behöver vi ha en mer offensiv och kraftfull utrikespolitisk dagordning. Och jag tror att den håller på att komma fram, men den lämnar just idag väldigt mycket övrigt att önska. Vi måste också ha en biståndspolitik som ser annorlunda ut. Och framförallt, vi måste jobba i ett globalt perspektiv på ett helt annat sätt med uppmuntran för innovation och annat sånt redan i de länder där de flesta människor finns som idag inte ser någon framtid i sina egna länder. Återerövrar man framtidstron så kommer många, många fler att stanna där var de är. Men de människor som flyr undan förföljelse och krig, det är en helt annan kategori. Där finns det ju i nuläget inget annat att göra än att ge dem skydd enligt internationella konventioner som vi är bundna till. Och jag antar försöka få slut, medla i, för att få fred i Syrien? Ja, absolut. Men det har ju nu pågått ett krig som snart har pågått lika länge som andra världskriget pågick. Och det finns ju i nuläget inget hopp om en försoning eller ett slut på konflikten. Det är en ohygglig situation som präglar människors liv. Okej, tack så mycket Cecilia Wikström. Tack, vi ses nästa vecka.